Välkommen till Nörhörna med Birko Ivan, och i den här episoden ska vi prata om kortspel och dess inflytande när det gäller oss nördkulturer in i Sverige. Och vad jag kommer ihåg, Birk, jag kommer ihåg när Pokémon blev inne ganska stort och typ kortspelen introducerade Game Boy Pokémon-spelen ju. Ja, det var ju ganska vanligt att det började med att man spelade de här basspelen som heter på Game Boy. Jo, men jag har aldrig lärt mig själva TCG Pokémon kortspel. Nej, det har inte jag heller. Jag har en vag uppfattning om hur det funkar, men alltså, jag känner några som är insatta i det. Det verkar ju som man spelar ungefär som en ganska typisk Pokémon-strid, att man har ju de korten i leken, men jag har ingen aning om hur jag vinner eller förlorar. Alltså, det är en rolig grej. Alltså, jag har ju en lillebror. Den yngsta lillebror jag har, han är insatt i det som tusen, och han vet hur man spelar. Och jag bara tänker, hur fan listar han ut medan jag är min ålder? Jag fattade ingenting, alltså. Även han kanske läste regelboken. Ja, det skulle nog inte förvåna mig faktiskt. Men en annan sak. Efter Pokémon-kortspelen, för jag kommer ihåg på den tiden man kastade korten till den som kom längst närmaste väggen, typ, om du kommer ihåg. Mm. Liksom, jag kommer ihåg i min skola var det väldigt populärt att man gjorde så, att man satsade liksom, jag satsade min Charizard mot din Blastoise och den som kommer närmaste väggen vinner liksom, och då... Nej, det gjorde ju inte vi, vad jag kommer ihåg. Det var ju, shiny, den vill jag ha. Jag kommer ihåg, vet du vad som hände? Att många av våra kort hamnade längst upp på taket. Nej. Jag skojar inte. Och vet du vad en gjorde? Han var så smart att han bara, jag går och klättrar. Efter skolan när alla hade gått hem, då var bara han kvar och några till. Och jag stannade bara för jag var nyfiken och ville se vad han tänkte göra. Och vet du, han klättrade upp på väggen och samlade ner typ 40 kort som folk hade kastat upp. Och det var många shining också. Oj. Och sen bytte han bort dem dessutom. Och folk fattade ju inte att det var deras egna kort de fick tillbaka. Kan du oj, jag sa inget på den tiden. Jag tänkte bara, alltså det har aldrig varit med något som tidigare. Men hur som helst, efter Pokémon-grejen, eller Pokémon stannar ju kvar än idag liksom. Ja, det... Mest inom DS-spel och så vidare ju. Idag, efter det så var ju Digimon-kortspelen, och det var inte så många som gick på det egentligen. Jag kommer ihåg att man fick ju ta ganska snabbt alla de bästa korten, men problemet var att ingen bytte med dem, utan folk antingen samlade dem, bytte bort dem för Pokémon-kort, eller typ bara ignorerade det helt enkelt. Det var i princip ingen som fattade hur man spelade. Nej, jag tror det var mer som samlar kort egentligen än spelarkort. Svårt att säga. Men först efter det så började det komma spel som man faktiskt spelade på skolan. Jo, alltså okej, nu tänker inte jag på Beyblade, Bidaman eller något liknande. Nej, nu tänker jag Yu-Gi-Oh här. Ja, jag tänker på faktiskt Duel Master innan Yu-Gi-Oh kom. Ja, det är också. Det är också en sån här klassiker. Du måste berätta en sak. Ja, låt höra. När Duel Master kom ut, först kom ju tv-serien ut innan kortspelen kom ut, vilket jag tyckte var roligt. Och den svenska dubbningen av Duel Master, det var ju underbart, för de hade gjort samma grej som den engelska varianten gjorde. Det var att de gjorde en parodi av det hela. Jo. Och det tyckte jag om faktiskt, för de svenska dubbarna gjorde faktiskt ett bra jobb. Jag kan säga så här, jag tycker inte om hur svensk dubb är på anime, men just Duel Master, det är bland de bästa dubbningar som finns på svenska. Det låter så jävla löjligt med alla dialekterna. Och då överdriver de verkligen med dialekterna. Det märkte de hade kul med det. Ja, alltså Yu-Gi-Oh! Och Pokémon hade ju hyfsade röstkodisar då. Alltså, Pokémon har alltid haft en, hur ska man säga, en okej, liksom. Förstår du vad jag menar? Varken dåligt eller bra, utan du vet, godkänt. Jo, precis. Yu-Gi-Oh! Har varit lite typ upp och ner, tycker jag. Jag menar, den svenska dubbningen på första säsongen var väldigt så här överdramatiserad, men samtidigt tänkte jag att det kanske var meningen också. Och sen, det var ju 4Kids också. Jo, sant. Men samtidigt när man tänker på hur det blev senare, du vet. Jaden, fy fan vad jag hatar GX-dubbningen på svenska. Det är bland det cringeaste jag har hört på länge, alltså. Men, ja, du har sett... Ja. Jag tänkte bara, ja, men liksom... När Duel Master kom ut, fy fan, det var nog den bästa åldern jag i mitt liv. Vet du varför? Vadå? För jag fick faktiskt en bra...
i min grannskap i alla fall, då byggde jag upp en ganska bra lek. Och jag var en av de få som spelade bara med mörkerkort. Och om folk inte vet, det finns ju fyra, det finns ju fem element i Duelmaster. Eller civilisationer som de kallar det. Ja, men bara mörkerkort, alltså bara darkness. Det är jättesvårt, för alla korten är typ, du går minus i vad du än gör. Det är väldigt få kort som gör att du går i plus. Det krävs en väldigt bra taktik för att veta hur man ska göra helt enkelt. Eller att du vet liksom hur du ska använda dem för att få ut det mesta av det. Och jag listade ut det ganska bra faktiskt. Och jag hade en slags rivalitet med en annan grannunge. Och fy fan vad vi duellerade alltså. Vi gjorde den värsta showen och allt. Och vi pratade och vi posade. Alltså fy fan. Han var yngre än mig. Jag tyckte det var jättekul. För han tyckte också det var kul. Och vi hade kul att bara duellerade. Och vi gjorde ett avtal med varandra. Det var att så fort vi fick tag i nya kort. Alla kort som inte var mörker fick han behålla. Medan jag fick alla mörker. Det var mitt. Jag brydde mig inte om de andra civilisationerna, för jag tyckte de inte var lika coola ut. Jag tyckte om mörkerkortet i alla fall. Ja. Och vill du veta en rolig grej? Jag har kvar alla mina Duelmaster-kort fortfarande. Det är intressant att du säger det. Jag har också en viss samling. Ja, det. Nice. Ja, faktiskt. Cool. Vill du veta vilka jag inte fick tag på? Nej, vilket då? Jag fick inte tag på General Trunks of Destruction och jag fick inte tag på Gigatron. Annars har jag i princip alla de största och starka mörkerkorten från den första, bland de första utsättet av Duelmaster. Nu vet jag att det finns typ fler, alltså en fler, så här, du vet, fler utgåvor av Duelmaster. De har en typ kombination av civilisationen och allt annat. Men det var det jag ser utav liksom. Det slutade jag bry mig om Duelmaster helt och hållet. Det ironiska är ju att i västvärlden så kom det aldrig så långt med Duelmaster. De går ju upp efter det. Jo, jag vet. Men jag tror det var mycket med att, vad var det? Anime var inte lika populär och kortspelen kom inte ganska, alltså visst, kortspelen kom en viss, men sen slutade för att folk droppade av ganska fort liksom. Ja, exakt. Duelmaster säger ju lite av en föregångare till Magic the Gathering egentligen. Eller det kanske var i samma veva då. Ja, alltså Magic the Gathering var ju innan. Om vi säger så här. Ja, så det måste baseras på det. Magic the Gathering kom typ långt innan, vad var det, till slut. Jag tror Magic the Gathering kom nästan, vad var det, 88 nästan, eller innan det till och med. Det var bara det att, ja, de har ju lite liknande spel, så alltså, man måste ladda mana för att spela ut någonting och samlingssikt. Jo, alltså de har ju mana-systemet och det kan vi prata om. Hur olika kortspel har sina spelmekanismer. Om vi pratar om mana-systemet, de jag har märkt har mana-systemet är ju Duelmaster, Magic the Gathering, Battle Spirit, vilket är den senaste versionen av en annan kortspel. Den är inte lika bra, den är, alltså, de korten som spelas i Battlespel, jag har kollat lite på anime, de är jätte så här, okej, okay, det är så här jätte, ska man säga, jättefokus på mana combo. Att oj, jag aktiverar ett kort som flyttar min mana till ett annat kort och så får jag spela ett annat kort. Alltså förstår du, det är så här dominoeffekt. Ja. Det är ju också lite att om man ska hålla på och ladda mana, då blir ju spelet lite segare också. Ja, det beror på. Jag har ju sett, alltså om vi säger så här, jag har ganska starka spelare som polare som spelar Magic the Gathering. Ja. Och jag har sett att de spelar så här väldigt dödliga lekar som kan döda en på typ, vad var det? Oavsett vilken hand de drar, de vinner på andra rundan typ. Alltså det är en sak som jag stämmer på. Vissa spel går för fort. Som du sa nu. Och nu kör vi som rätt kuriost exempel. I början när Yu-Gi-Oh! Kom ut. Det var en set. Ja, alltså det var ju set kort. Den som har högst, den slår. Nu för tiden så är det bara combo, jag vinner. Vill du veta en sak? Jag har ju, vad heter det, Yu-Gi-Oh! På datorn. Jo, så jag kan testa mig fram och bygga lekar. Och nu när jag testar kör mot robot, bara för att se liksom hur funkar den här leken jag bygger. Om inte min lek kan vinna typ på runda 4, då har jag inte en chans att vinna mot i riktigt, mot andra personer. För jag vet att personer som kör meta, alltså enligt det senaste, de kör alltid med typ snabbaste. Så om inte Yu-Gi-Oh, om inte du klarar dig på andra rundan med vilken hand som helst, då är leken värdelös. Jo, en annan sak som jag stör på, åtminstone när det gäller Yu-Gi-Oh, det är ju konstiga rulings och det här reglerna kring timing. För om man missar en timing så kan man inte utlösa en effekt. Ja, ah, just det. Jo, chain speed timingen och själva. Det tycker jag också. Det ska vara ärligt.
Jag har aldrig förstått mig på. Alltså ibland makes sense. Men ibland kommer de här officiella reglerna som bara, man blir bara, va? Vänta lite, men det här kortet säger så, det här kortet säger så. Och så får man uppfattning som att de har gjort så bara för att man inte ska låsa sig i spelet liksom. Mm. Då kan vi gå vidare till det jag tycker är bra. Jag började med Cardfight Vanguard som kom ut 2011-2012 där någonstans. I Japan i alla fall. Och jag kom igång med det ungefär 2013 någonstans där. Men det de gör jämfört med Yu-Gi-Oh! Det är ju att deras regel är gör så mycket du kan och du väljer själv i vilken ordning saker och ting händer. Alltså, först och främst har de ändrat sig i sin spelformat på planen? Att de har blivit större eller mindre? Eller fortfarande detsamma att det är tre stycken? Det är tre fram och tre bak? Det är samma sak. Okay, det är bara att de utökat som ett extra deck kan man säga. Alltså stride-decket som kommer GE-eran. Ja, det är lugnt. Det är som extra deck i Yu-Gi-Oh! Liksom. Jo, precis. Så det är acceptabelt. Det är bara det att de inte har gjort som i Yu-Gi-Oh! Att de har lite en massa nya zoner och så vidare. Det är bra. Ja, ändra om hela spelplanen för de har samma baskoncept. Du har Vanguarden, du har dina regards, din lek, din drop och damage. Mm. Svårare så behöver det inte vara. Nej, men jag kan vara ärlig. Jag tycker om Vanguard dels för att spelformatet är mycket enklare. Får du tag i de kortet du är ute efter, då har du en ganska bra lek oavsett om det är den nya versionen eller den gamlaste. För även de gamla har du en chans mot de nya i alla fall, vad jag märker. Ja, det är ju det som är lite mer rättvist med Vanguard, det är ju att det spelar ingen roll vilken lek du har, det är hur du spelar den som spelar roll. Vilket är ganska skönt faktiskt, att det är så. Ja, jämfört med Yu-Gi-Oh! Till exempel, de säger de här typerna gör det här bäst. Så därför är det de som vinner. Ja, men typ, Yu-Gi-Oh! Är mer typ att du måste ha det senaste kortet, annars har du inte en chans. Och även om vi säger så här, även om du har en gammal lek, så måste du ändå ha någonting nytt i den som gör att den är spelbart. I Vanguard så krävs inte så. Och det har jag märkt faktiskt. Jag har testat nu och fortsatt med det. Och det tycker jag liksom, ja men det funkar faktiskt och så. Ja, du har testat det nya konceptet va? Ja, inte riktigt. Vad jag gör just nu, alltså just nu håller jag på att se klart hela animen. Och jag är fortfarande på säsong 2 om vi säger så. Inte av den gamla standen, utan typ, vad var det, andra, du vet, när de är äldre. Ja, det är mer GE-eran va? Ja, ah, typ. Då har de en bit att se. Det händer roliga grejer. Om vi säger så här, jag fortsätter det jag hoppade av. Det är nog bra. Det intressanta med V-eran, som jag kallar det, eller standard, eller hur man ska säga. Det är ju att då, ursprungligen så gick de ju helt och hållet enligt anime. Nej, inte anime, manga menar jag. Det är en intressant sak. Jag har hört att de har ju liksom, som du säger, att de har liksom gått ifrån, eller liksom följt med mangan då. Och det är en lite intressant, för jag menar, vad är det? Duel Master gjorde likadant, Pokémon gjorde likadant. Vilka mer har vi? Magic gick ju in för att köra olika format va? Ja, Magic har fortfarande alla möjliga format, herregud. Jag menar, vad de gör, de byter format varje år. Så det betyder att det finns ingen meta. Magic har faktiskt en intressant system som gör att det inte blir som Yu-Gi-Oh! Och det tycker jag att Yu-Gi-Oh! Borde införa. Att de gör likadant som i Magic. Att de byter format mycket mer oftare. Alltså att de har en roterande format som byts ut hela tiden. Det betyder att man kan aldrig veta vad som kommer vara meta eller inte. Det är sant. Och det tycker jag faktiskt är en bra idé, för då kan de gamla korten bli mer spelbara i regel liksom. Men problemet är att det har gått så långt nu i Yu-Gi-Oh! Att jag vet inte, det känns som att Konami inte riktigt bryr sig, för att så länge de får in pengar så är det okej. Och det måste vi prata om, vi måste prata om kortspel anime. Kollar du fortfarande på Yu-Gi-Oh!-serien? Nej, jag gav upp för... Alltså när det började komma in med Link så tycks det att det blev... Nu blev det för komplicerat. Vet du att... Jag fortsätter nu med Yu-Gi-Oh! Reigns, alltså det här med Links och så. Och jag ska säga alltså, gud vad den är komplex. Alltså jag trodde att Yu-Gi-Oh! Cell eller Yu-Gi-Oh! Arc V skulle vara jätte, så här, bland det mest seriösa jag sett. Men Yu-Gi-Oh! Reigns är ännu mer seriös. Det är helt otroligt alltså. Det verkar nästan som de spikat upp karaktärerna så att de blir allt seriösare ju längre de går. Ja men alltså, det är inte riktigt, men samtidigt ja.
För jag menar, i Seal, det var han ju jättebarnsligt i början. Sen blev det jätteseriöst, men ändå slutade typ Happy Go, du vet. Jo, precis. Ark V var det ganska blandning, för han var ju också typ som, vad heter han nu? Inte som, Yuya, men vad heter han nu? Yuma. Jo. Och han var ju också så här Happy Go, och sen blev det seriöst, dyster. Och sen beslutade jag ändå, fy fan, jag hatade Ark V-ending, fy fan. Alltså jag tyckte om det, men det var mest bara för att jag gillar konceptet med att de tog tillbaka gamla 5D-karaktärer. Alltså, jag vet varför jag hatar slutet, just slutet. Ja. Alltså, jag har inget emot att de tog tillbaka gamla 5D-karaktärer eller GX till och med. Det var coolt, det tyckte jag var häftigt. Det jag hatade är att de rushade. Alltså, man vet, för då har de avslöjat, att många koncept som de hade i manuset, till exempel att alla killar skulle komma tillbaka i separata kroppar, att det skulle vara en kärleksscen med alla tjejerna och killarna. Alltså det skulle vara mycket längre avslut än bara det korta avslutet vi hade, du vet. Finalen var liksom rushad och det märkte man. Jo. Och jag kan hålla med om att Arc 5 är kanske en av de bästa Yu-Gi-Oh! Från början i mitten och kanske till slutet. Det är bara just de sista episoderna där allt förstörs liksom. Jo. Yu-Gi-Oh! Reigns. Det är nästan helt perfekt om jag ska vara helt ärlig. Mm. För det börjar precis som ungefär som Yu-Gi-Oh! Arc V. Det är bara det att karaktären är mycket bättre. Om vi ser så här, det finns ingen så här, vad heter det, onödiga scener, om du förstår vad jag menar. Ja, jag tror det. Typ, om man tror att det är filler, men sen märker man, oj, nej, det här är helt relevant senare liksom. Och det är helt otroligt faktiskt. Och det som är kul är att de använder faktiskt riktiga kombo som görs i riktiga meta, vilket jag tycker är jätteroligt. Ja, förr i tiden så var det ju, de improviserade ju ungefär 70% av allting. Jo, och sen i morgon, vad gjorde de med Art V? Jo, de gjorde kombo så de senare var tvungna att trycka ut kortet faktiskt. Mm. Alla kort som gjordes, som användes i Art V är nästan uttryckta. Det är väldigt få kort som inte finns på riktigt just nu, vilket jag tycker är intressant. Mm. Det gör ju Vanguard också, att de kör kombos som folk kan använda senare också. Jo, men jag tror det är mer av en marknadsknep, att de liksom, vi måste visa kortet som man kan senare köpa. För det finns ingen mening att vi visar kombo som inte de kan själva göra. Vad är meningen då liksom? Jo, men det är ju en ganska vanlig sak med sådana här kortspelsanimer. Jo, faktiskt. Vilket, jag ska gå in på det. Vanguard är ju producerat av företaget Bushiroad, Road, som också har kortspelen Future Card Battle Fight, Vice Schwartz och några andra som jag inte kommer ihåg så där på rak arm. Okay. Men det intressanta med Vice Schwartz, uh-huh. Jag tror inte att du är så bekant med det, va? Nej, jag har inte hört det riktigt. Nej, deras koncept, aha, är att de tar olika anime-serier och tycker upp dem som kort. Vänta, va? Att de tar gamla serier och tycker om det som kort alltså? Ja, de har till exempel tagit Fairy Tail, Sword Art Online, vissa sådana här som Kankolei och Tularu. Vänta, va? Finns Tularu som... Nej. Åh, fy fan. De drar sig inte för att köra sexuella grejer. Fy fan. Okej. Det intressanta är ju att de har konceptet också att man däckar aldrig ut i det spelet. Man gör inte det. Nej, deras koncept är att får du slut på lek, då tar du det som finns i ditt waiting room eller dropzone som det heter. Blanda ihop det. Du nyligen sätter i däckzonen och sen tar du en skada helt enkelt för att kunna göra det. Lol. Det är intressant faktiskt, tycker jag. Har du testat vad heter den igen? Bakugan? Nej, det har jag inte. Jag testade lite. Jag kan säga så här. För mig, det liknar väldigt mycket, vad heter det, Beyblade-formatet, förutom att det var mycket mer, det var en blandning mellan leksak och kortspel var det ju. Ja. För du hade en Bakugan-figur som du senare var tvungen att spela med kortet ju. Ja. Så det var ju ungefär som att du hade en avatar, en leksaksavatar som du spelade sen med korteffekter.
Vilket var intressant, men sen tänkte man, det finns ingen riktig anledning att hålla på så liksom. Det, om man säger så här, det tappade ganska fart ganska fort, du vet. Jo. Oj, jag märkte en sak, att Duel Master har en fortsättningssäsong än idag. Huh. De har gjort en reboot som heter Duel Master från 2017. Hmm. Oh, jävlar. Det låter vart, kan jag kanske ha sett det någonstans. Nej, jag bara märker nu att de har ju fortsatt från, vad är det? Från Duel Master 2017 så är det Duel Master Victory, Duel Masters Versus och sen Duel Masters med två apostroftecken. Ja, det måste ju ha fortsatt som rätt hyfsat bra i Japan i så fall. Ja, det är, alltså Japan säljer ju allt för tusan. Ja, men deras omsättning av korten är ju extremt mycket större än vår. Jo, om vi säger så här, ja, men det är ju så att de är inte petiga i Japan. Nej, det är det kortspel så säljer de det. Jo, liksom, och jag menar, märker de att det finns en marknad för det, då satsar de verkligen till 100 på att försöka få till det liksom. Mm, så är det. En sak, okej, om folk vill försöka tänka på vad är mest värdefull just nu. Det beror på liksom, det finns ju kort i Magic the Gathering som är värd jättemycket. Likadant är det i Yu-Gi-Oh! Problemet med kort i Yu-Gi-Oh! Är att de snabbt tappar värde, eller höjs i värde beroende på vad som händer med bannlistan. Det är lite fånigt egentligen att de sätter så mycket priser på dem egentligen, för det beror väldigt mycket på hypen som blir innan det kommer ut som bestämmer priset. Jo, och i faktiskt. Andra fall så är det ju så att folk som bara vill ha pengar för det, det är de som sätter priset för. Jo, och sen finns ju de idioterna som köper in så många kopior av den och sen säljer det väldigt, väldigt högt, du vet. De bestämmer marknadspriset. Ja, det är ju sådär lite smått själviskt tycker jag. Det gör det svårt för de av oss som inte har jättebra ekonomi att få det vi vill ha. Vad de gör är att de sätter ut den officiella priset, men problemet är att de inte fattar är att det finns ju ändå kopior. Det finns ju ändå exemplar i paket runt om i världen. Så är det. Visserligen är det svårt att få tag i dem med tanke på att de har majoriteten, men ändå liksom. Jo, precis. Så, ja, jag menar. Och sen, Duel Master ha så hög marknadspris, eller hur? Det borde de ha. Jag har sett att de fortfarande säljer som på eBay. Okej. Ja, Duel Master har de sänkt ganska mycket. Det var typ, vad var det? För ett par år sedan var de ganska höga, men nu har de sänkt ganska rejält. Det beror nog på lite. Det är särskilt de gamla, du vet de första generationen av Duel Master. Jo. De var ganska höga, men nu är de ganska låga. Jag menar, majoriteten av alla kort. Du kan få tag i alla stora kort för typ under 200 spänn. Det är inte så illa då. Det är väldigt bra faktiskt. Med tanke på vad du kan göra med dem så, ja. Mm. Men också, om vi ska avrunda det hela. Då kan vi säga så här att kortspelen kommer ju, själva konceptet med kortspelen kommer ju stanna kvar i den, ja, kulturen. Ju. I bästa fall så borde det bättre om den kunde spridas lite mer i Sverige, för i nuläget så är det ju mest i de större städerna som det finns. Alltså, förhoppningsvis så sprids det mer, särskilt nu med internet och så, och jag märkte att anime och manga intresset har ju varit lite mer utspridd ju, och det är ju intressant att det sker så ju. Jo, så är det. Ja, men vi får bara hoppas och se och vänta och se vad som händer. Om ni har frågor angående om vår förra video, vi har haft tekniska problem med det, men vi kommer fixa det. Så efter den här videon så kommer vi göra vårt tredje försök att få upp den igen. Tredje gången gift. Ja, yeah. Så den här gången kommer det fixa i alla fall. Och vi kommer jag kommer göra några reviews på anime efter helgen. Så se fram emot det. Christer kommer göra någon filmreview, förhoppningsvis får han ut den ganska snart. Och så kommer vi göra någon mer inom kortspelformatet, jag och Birk. Ja, kan ju diskutera episoderna. För de ska ju köra nya säsongen av Vanguard från den 24. Yes, och då är det Birk här som blir vår talesman. Hur det är och så vidare. Ja, men det är bättre att ha en diskussion tycker jag. Jo, absolut, som vi har just nu. Ja. Men hur som helst, det var allt för Nördhörnan den här gången. Hoppas ni tyckte om det. Kommentera gärna och skriv era åsikter. Så vi hörs då. Tja då! Ha det gott!